Ja, på onsdag så är det fullspäckat med Champions League-matcher och mitt speltips det blir Juventus att vinna mot Sevilla. Juventus har ju sett ganska svaga ut i ligan och förlorade mot Napoli i helgen, gjorde en svag prestation där. Men jag tycker att Juventus var så pass bra mot Manchester City att jag tror på dem i Champions League. Jag är helt övertygad om att de kommer göra en bra match hemma på Juventus Stadium. Och så möter de ett Sevilla som har inlett oerhört svagt i, i ligaspelet. Visserligen vann de i helgen och kanske fick lite extra självförtroende. Men de möter ett Juventus som är revanschsugna. De gör det på ett fullsatt Juventus Stadium. Tränaren Allegri säger sig ha hittat vad som är fel. Man får tillbaka lite spelare. Så jag tror helt enkelt att Juventus att vinna är ett toppenspel på onsdagen. Sen har vi en match som jag vet många är väldigt intresserade av och det är ju såklart den mellan Malmö FF och Real Madrid Daniel. Vad har vi för förutsättningar inför den här matchen? Förutsättningarna ser bra ut för hemmalaget. Vi har inga direkta skador i Malmö. Vi vet att de har varit hemma starka tidigare i Champions League och ja, den där planen är kanske inte den, den där riktiga toppplanen om man jämför med de underlagen Real Madrid brukar spela på. Så att lite fördel kanske för Malmö att det inte är någon jättefin gräsmatta som väntar här nu i slutet på september. I Real Madrid har vi fortfarande skalor på Chames och Bale, men vi vet alla att truppen är bred. Dock, mycket matcher för Real Madrid. Jag flaggade för det redan i helgen som gick och på söndag, alltså fyra dagar efter den här matchen, har man sitt superderby mot Atletico Madrid. Så att ja, äh, jag är lite kliven här. Jag har inga speltips, givetvis tror jag att Real vinner men jag skulle akta mig lite grann med tanke på det spelschema som Real har. Hur ser du på Malmös möjligheter att göra mål? De är väl hyggliga i alla fall. Mm. Vi vet ju att de spelar med två renodlade strikers. Det är mm. inte så många lag som gör i Champions League mot topplagen. Men uh, vi har en uh, Rosenberg som vi verkligen brukar ta för sig i de här sammanhangen. Mm. Så att uh, det är inte helt omöjligt att man kan peta in en boll. Det är nämligen så att på Unibet så har de en odds boost på just båda lagen gör mål. Eh, och det normala oddset är 1,86. Här får man fyra gånger pengarna. Får man visserligen spela för 200 kronor, men en lite rolig tv-peng kanske? Ja, det låter som ett överodds.